Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Och det rullar. Varsågod, åklagarsidan. Tack. Hej Eva. Hej. Nu hörde du precis vad jag sa till din mamma, att ja. Det viktiga är att vi förstår varandra, och annars säger du till. Ja. Det kan vi göra på det sättet. Tack, ja. Frågade inte din mamma, men jag brukar säga om det är, fråga om det är okej med förnamn också. Kan jag säga. Ja, absolut. Eva till dig. Mm. Du är ju syster till Susanne. Ja. Och de frågor jag kommer ställa till dig är ungefär samma frågor som jag ställde till din mamma. Kanske någon ytterligare eller någon färre eller så. Och därför skulle jag vilja be dig inledningsvis att beskriva hur din relation var med Susanne, främst vid tidpunkten för mordet, men sen kan du ju naturligtvis vidga bilden lite så vi får någon typ av horisont. Sådär. Mm. Ja, vid tiden för mordet så hade vi ingen kontakt alls. Mm. Och om man backar bakåt så hade vi sista kontakten 2 år innan mordet. Mm. Och det var att hon ringde mig och ville ha kontakt med mig. Och det var inte så att jag var ovän med henne. Jag var inte arg på henne eller någonting. Och hon sa att hon älskar mig och hon ville ha kontakt med mig. Men hon ville ha det på sina villkor. Mm. Och det skulle vara att jag ska klippa banden med min mamma och pappa och så vidare. Eftersom hon hade riktat in sig på min mamma främst. Först var hatet kanske mest mot mig, men sen började det släppa. Och eftersom min mamma försvarade mig i saker som hon gjorde, så riktade sig hatet mot min mamma istället. Mm. Och vi träffades någon gång hemma hos henne. Hon gjorde något barnkalas och hon köpte några kläder till min dotter. Och vi var i Brandbergsbadet någon gång. Men sen så rann det ut. Hon märkte att jag inte liksom... Det blev för svårt. Till exempel när jag var hemma hos henne så ringde mamma. Och då blev det konstigt eftersom hon inte ville att jag skulle... Ja, så det rann ut i sanden. Så vi hade ingen kontakt. Och innan det så var det 2 år. Det blev alltså 4 år innan mordet. Men 4 år, då var då det blev den här timeouten. Mm. Och det var för att hon skulle flytta in i min lägenhet. Och igen så var det hur hon ville att det skulle gå till. Och det blev inte så. Och jag konfronterade henne. Och hade konkreta saker som inte stämde. Och då blev det tvärstopp där. Och därför så försvarar ju min mamma. För min mamma såg också hur hon behandlade mig. Och hur hennes kompisar tittade på mig. För att hon hade berättat sin story till dem. Mm. Och där stod jag. Så då... Det var det där det började. Främst var hon först arg på mig, men sen så gick det ut över på min mamma också. Men och vid tidpunkten för mordet så hade ni inte haft någon kontakt? Nej. På ett par år? Ja, 2 år. På 2 år, okej. Okay. Mm. Men och var det då du menade att egentligen var ni kanske inte ovänner? Ja, jag var ju inte arg på henne. Jag tror inte hon var arg på mig heller. Det var en icke-relation? Ja. Okej. Okay. Jag skulle vilja be dig också och beskriva din syster lite grann. Hur var hon som person? Och jag tänker naturligtvis främst på det här med att det förekommer uppgifter om att hon skapar konflikter och hamnar i konflikter och sådär. Jo, kan du ge din bild av? Ja, det är ju att hon är, det är svart eller vitt. Det är borderline alltså personlighetsdrag hos henne. Hon känner allting väldigt starkt. Hon är jättekär i dem som hon blir kär i. Och jättefort ska det bli ett förhållande. Jättefort ska man få barn. Och sen så tar det slut jättefort. Och då är det hat och hat, hat. Dygnet runt pratar hon om den här personen som hon då hatar. Och om man inte håller med henne, så man är med henne eller man är utan henne. Alltså det, man får välja. Det går inte att sitta och bara lyssna. Nej. Och så har det varit, men det blev värre och värre med ju äldre hon blev. Men hon har haft de tendenserna sedan hon var tonåring. Hon har hatat oss alla syskon i tur och ordning. Okay. Så att, och upplever du att det där drabbade liksom
många i hennes omgivning eller var det främst er i familjen? Hur såg det ut? Nej, sen när det var kompisar, då så var hon med den kompisen och den kompisen var bäst. Och de skulle liksom, hon ville aldrig vara ensam, så det var dygnet runt skulle hon umgås med den personen. Och sen helt plötsligt så var den personen den värsta människan på jorden. Okay. Och så var det med vänner, pojkvänner, arbetsgivare. Ja. Primecrime.se. Det är någon typ av personlighetsdrag närmast som du beskriver. Ja, men då när det var bra så var det väldigt bra. Mm. Så det fanns inte så mycket mellanläge. Mm. Du, och om man fokuserar lite på relationen till de här X-männen som är aktuella, kan du säga någonting om den, hur den har varit? Där var det ju också att med Tim och första mannen så var det ju bråk och så vidare. Men han hade ju också sina problem med alkohol och droger från och till. Mm. Och där så hade hon ett övertag som hon märkte att han hade inte den här styrkan att dra vidare med tvister och sånt. Så hon hade ganska fritt där. Och sen Mats, då var det ju också hon började, innan det blev slut så började hon prata jätteilla om honom hela tiden. Så att det var nästan pinsamt, för de hade inte gjort slut, men hon satt och liksom trackade ner på honom. Och sen så började hon prata om de här, ja, att han skulle ha antastat Daniela. Och de tankarna kom lite fort, för de kom nästan innan Daniela ens föddes. Mm-hmm. Så det blev lite sådär. Jag trodde ju inte personligen på det. Nej. Jag trodde inte att det har hänt. Och sen Emad, då hade ju inte jag någon kontakt med henne någon mer. Men så där så blir det ju mer sånt som jag har bara fått höra. Mm. Men det stämmer ju in i vad som har hänt förr. Mm. Okej. Okay. Du, jag vill ställa frågan också mot, kanske egentligen mot den här bakgrunden, men när du fick klart för dig att hon var mördad, skjuten, vad var dina tankar? Liksom, hur gick de initiala tankarna? Går det att sätta ord på det? Först när jag fick bara höra att hon var skjuten, då trodde jag ju såklart att det var att hon var, men jag fick en bild i huvudet att hon är skjuten i armen eller någonting. Hon var ute med barnvagnen och något sånt här. Mm. Och jag tänkte direkt, det är någon som ska skrämma henne. Det är någon som ska sätta henne på plats, för nu har det gått för långt. Och sen när jag fick veta att hon var mördad, det visste jag ju inte då innan. Då jag var 100% säker på att det är någon som har lejt. Att det är någon kan inte göra så här som känner henne. Nej. Att det är någon som har lejt det. Och mina misstankar gick direkt mot Emad. Okej. Och du, innan vi talar om det så skulle jag vilja att du beskriver din relation av Emad. Eller liksom hur, när lärde ni känna varandra och varför och på vilket sätt? I den mån du kan. Jag har all respekt för att det här ligger långt tillbaka i tiden. Ja, och det var för att, nu ska vi se, 2009 måste det ha varit, för det var kallt. Då så han hade ju bott hos Anna-Kajsa. Anna-Kajsa har varit ett Jehovas vittne, vilket hon inte är idag. Och hon hade tidningar där som han hade läst. Och då så fick vi höra att han då skulle ha varit intresserad av att gå på ett möte hos Jehovas vittnen. Och eftersom han pratade mest engelska, om jag var just nygift, eller inte nygift, jag var ny, vad säger man? Jag hade just gift mig. Mm. Så, nygift. Ja, inte omgift, nej, nygift. Mm. Och då, min man pratade engelska, han är från USA. Mm. Och då var det bara så här, ja men han kan prata engelska med honom. Och han har engelsk bibel och så, om han skulle vara intresserad av att, ja. Så att det var enda anledningen överhuvudtaget varför vi fick kontakt med honom. Mm. Kan du bara säga innan du fortsätter, vad heter din man? Rich. Ja. Mm. Sen kom han på ett möte. Och han kanske gick på två möten högst, jag kan minnas. Och pratade hos oss. Men vi märkte fort att han var nog inte så intresserad av Bibeln. Fast han själv sa att han var konverterad till kristendomen. Och han var inte längre muslim. Att han hade träffat någon man och då blev han kristen och så vidare. Mm. Och det rann ut i sanden. Det var inget mer med det. Och därefter så hade vi inte så mycket kontakt. Han hade Rich och han hade varandras nummer. Jag hade inte hans nummer. Så det var inte så att jag någonsin träffade honom ensam. Eller Rich träffade honom ensam. Nej. Utan det var också då att det blev bara någon gång. Då han kom från att han hade träffat Charlie till hallen. Och så stod han där och pratade. Men det var inte så att vi hängde. Nej. Kan man säga. Men och till hallen, menar du då någon typ av församlingslokal? Eller? Nej, hemma hos oss. Alltså, ja. Det var ju inte så där att vi satt i vardagsrummet och flera timmar. Ja. Men i din hall? Inte I min någon hall. Okej.
Vid något tillfälle så var han där i alla fall, och han och Rich hade varandras telefonnummer. Förekom det, alltså, var det någon period när ni var mer vänner, skulle du säga, där ni liksom umgicks mer som vänner? Crime.se. Ja, alltså, vi var ju inte vänner på det sättet att jag skulle inte säga så, det här är min vän. Nej. Men vi hade ingenting emot honom. Nej. Han var jättetrevlig och så vidare. Mm. Så att det, jag tyckte ju igen också synd om honom, för jag visste hur min syster hade varit. Mm. Så att jag tänkte så här, åh nej, och han berättar världens... ja, hans exfru, hur hon lämnar honom i Rumänien och han skickar pengar dit och hon kommer inte och hon ljuger, och vi tyckte synd om honom. Mm. Så att, ja, men det var inte så att man... Nej. Jag tänker på sådana här enkla, har han varit hemma hos er och ätit, tittat på tv? Ja, liksom? Inte tittat på, ätit. Ja, okej. Okay. Mm. Du, sen vet vi ju i utredningen att, ja, det vet vi på så många sätt, så det, att Susanne och Imad fick ett barn. Mm. Charlie. Ja. Och innan barnet så var hon naturligtvis gravid och sådär. Och vad vet du om den där graviditeten och hur det, hur gick liksom, vad visste du? Jag är inte nu 100% säker på om det var så att det var Emad som kom till oss då, typ en av de där gångerna som han stod i hallen. Mm. Och sa så här att jag var satt i bilen och jag fick ett sms där det stod grattis, du ska bli pappa i augusti. Mm. Och då hade ju de gjort slut. Mm. Jag kommer inte ihåg om det var då jag fick veta det eller om jag hade fått veta det innan, men så fick, ja, det var jag minns. Mm. Och sen, det betyder att du fick det via Emad och inte via din syster, att hon var... Nej, för jag hade ju ingen kontakt med henne. Okej. Okay. Och sen då, för sen vet vi att det försiggick, att det kom olika förklaringar, missfall, abort och sådär. Var det någonting som du fick höra om? Ja. Mm. Och hur fick du höra det då? Via hennes vän Katja, som berättade till sin mamma, som jag också hade kontakt med. Okej. Var det någonting som Emad också berättade om eller beklagade sig för eller beskrev? Nej, han visste ju inte om det, utan bara att hon inte längre var gravid. Mm. Men eftersom jag visste att hon var gravid, så jag sa inte, vet du vad, så här är det. Men jag indikerade att det kanske är så att hon är det, att magen växer. Mm. Jag förstod att han kommer ju få veta det ändå på något sätt. Och vi, i vår religion så ljuger man inte. Jag vill inte att han ska liksom efteråt säga, varför har du hållit det här ifrån från mig? Eller så. Mm. Och det betyder alltså att på något slags halvdirekt eller indirekt sätt så berättade du för honom att hon är fortfarande gravid. Ja. Är det så jag ska förstå det? Det är så jag minns i alla fall. Att även om det inte var rakt ut sagt. Exakt. Så att jag var det gjorde budskapet det som... Ja, som gick. Var det vid ett sånt där tillfälle när han var hemma hos dig? Ja. Mm. Sen har vi också hört talas om en inspelning mellan Emad och Susanne där man diskuterar den där graviditeten. Ja. Och i det sammanhanget så vet jag att det påstods att du skulle ha hört den där. Eller jag har hört en del av den. Han spelade upp den, för jag har ju hört den här. Mm. Och så jag har inte hört hela den, men jag hörde en del av den. Okay. Och i vilket sammanhang fick du höra den? Är det något som du kan komma ihåg? Eller? Nej, alltså det var ju det var väl en av de här gångerna han var hemma hos oss. Mm. Men det var, jag visste ju, det jag hörde så visste jag att hon kommer ju aldrig säga att det är så att... Nej, okej. Okay. Var det efter att du hade hört den som du indikerade att magen växte eller vad det var? Nej, det var ju därför han ringde henne. Aha, för okay. Att jag hade indikerat att det är så. Mm-hmm. Jag ville väl att han på något sätt skulle egentligen ha fått veta det själv. Mm. Se det själv. Eller. Mm. Det är ändå litet ställe. Mm. Jag förstår. Som vi bor på. Jag förstår. Du talade, fick du något grepp om via Emad eller via någon annan om hur Emads och Sussis relation såg ut? Det var ju bara att jag fick ju bara höra Emads historia om hur Susanne helt plötsligt blev som hon kunde bli. Och då tänkte jag, jaha, här händer det igen, att nu blir hon sådär. Så jag fick ju inte höra mycket av Susannes version. Nej. Förutom vad hon berättade till sina vänner som berättade till oss och så. Mm. Och det var ju att hon var rädd för honom, han var obehaglig och allt det här. Och tyvärr så är det ju så att när någon ropar varg, varg för många gånger så tror man inte till slut. Eller det blir lite det här att nu är han det och den ena är det. Så jag tog väl inte det så allvarligt. Allvarligt.
Men du hörde i alla fall via hennes bekantskapskrets att hon kände att hon var rädd och så. Ja, att han hade varit utanför henne och barnen hade varit rädda. De hade gömt sig där vid, när hon bodde på bottenvåningen. Så det mesta av dem där har jag hört. Okej. Det som vi har hört här under rättegången, det är inga överraskningar. Nej. Du, sen sa du spontant att när du förstod att hon var död, då tänkte du att det är någon som har lejt för det här. Mm. Och då gick tankarna till Mad. Vad var det som gjorde att dina tankar gick dit? För att när vi åkte till Saska och träffade barnen, så såklart han tyckte väl inte om henne, så att han behöver väl inte sörja henne på samma sätt. Men när vi skulle åka hem från Saska så skulle han skjutsa mig. Mm. Och då så hade... Det kom det på nyheten och jag pratade med mamma i telefon att någon har kommit in självmant till polisstationen. Mm. Och att och då visste ju inte jag att det var Mats Heinonen som hade kommit in. Det stod ju bara en 45-årig man anhållen eller något sånt här. Mm. Och vi tror att det är någon som har kommit självmant in. Och jag blir ju helt så här, det här är inte sant att det gick så här fort att lösa. Att jag trodde ju att det här kommer ju aldrig bli löst. Den där personen är ju redan ur Sverige typ. Mm. Och jag säger det, återberättar det till Emad och är jätteglad och ivrig liksom, så här att det här har löst sig. Och då tittar han bara, vilken nationalitet, säger han. Och den reaktionen var inte normal. Mm. Jag fick direkt en sån här klump i den resan hem var inte trevlig. Nej. Jag kände bara att varför frågar han vilken nationalitet? Mm. Det är det enda han frågar. Mm. Medan det var ju inte min tanke i alla fall. När jag fick höra det så tänkte inte jag vilken nationalitet. Nej. Du, det är en sak till som jag vill fråga dig om. Det talas också om, och vi har tittat på brev som Anna Elkemi har skrivit bland annat till Migrationsverket. Och att Susanne och Anna då på något sätt försöker få Emad utvisad. Mm. Är det någonting som du har vetat någonting om, känt till? Jag började höra om att de pratar om att han har gjort någon saker i något annat land och blivit straffad och så. Och att de skulle få fram de sakerna i ljuset. Men det är förrän i efterhand jag har förstått att de verkligen försökte få ur han ur landet. Så jag visste inte i detalj som jag vet idag. Ja. Är det någonting som du har talat med Mad om eller som du har hört Mad tala om? Jag berättade till Mad att Susanne sa att du har gjort någonting i Kairo eller någonstans i Egypten, att du är förbjuden att åka dit, att du hade gjort någon misshandel. Och han bara, jag skulle inte skada en fluga. Mm. Typ som om att det där är helt lögn. Mm. Och det var innan mordet, eller? Det var innan mordet, ja. Okay. Tack, jag har ingen ytterligare fråga. Samma fråga som vanligt, målsägandebiträdena. Jag har bara en fråga där. Ja, frågan från åklagaren var ju om du hade nämnt någonting om att de försökte få Emad utvisad. Mm. Var det någonting som du också förde vidare till Emad? Jag visste inte att det var i den graden. Nej, det visste jag inte då. Nej. Okay. Ja, tack. Ja, tack. Du hörde att jag ställde en fråga till din mamma om Anna Kajsa eller Anna Kemi. Ja. Har du samma inställning som din mamma i den delen? Ja, men jag kan tyvärr inte säga. Hon har alkoholproblem. Men sen har jag vetat också att hon har känt henne när hon har varit nykter i ett bra tag. Så jag vet inte hennes tillstånd idag, hur hon är. Men hon har alkoholproblem. Mm. Du har sagt att när du träffade Emad i vart fall, lite vad du har beskrivit här, så var han jättetrevlig. Ja. Ja. Har den bilden förändrats? Avsevärt. Sen när? Jag ser att det inte är samma person jag ser här. Han hade ett leende hela tiden och han var lite övertrevlig hela tiden. Och saker som jag har sett och fått veta bekräftat som att vad han har gjort för saker som han har nekat att han inte har gjort, som till exempel i utlandet, så har ju min bild förändrats av honom. För att den personen han utgav sig vara var någon som inte skulle ha gjort någonting till en fluga. Och det förstår jag att det inte är sant idag. Så den har förändrats. Och min fråga var, sedan när har din bild förändrats? På honom? Ja. Ja, sen Håkan Gorans rättegång då jag har fått bekräftat att de sakerna som han sa att han inte hade gjort, att han har gjort dem. Då har det förändrats.
Nu hänger inte jag med. Håkan Goran har sagt någonting. Nej, Håkan Gorans rättegång. Ja. Jag var på den och fick se fakta där vad han hade gjort. Vad han var, det var just det som jag fick höra att han hade gjort. Och jag frågade honom och han sa att han skulle inte ha gjort en fluga. Han skulle inte skada en fluga. Så jag förstår ju att det inte är sant idag. Så om du frågar mig när min uppfattning om honom har förändrats, så är det när man har läst förundersökningarna om alla brott han ändå har gjort. Men han utgav sig för att vara väldigt, väldigt oskyldig till mycket. Vad är det du menade när du svarade på åklagarens fråga? När du sa, jag ska citera det ordagrant, när man ropar varg, varg. Var det det du egentligen... Eftersom han var väldigt, väldigt trevlig och sen så säger min syster att han är jätteobehaglig och så. Då tänkte jag så här, ja, nu, för att hon har ju pratat om X-men som inte har gjort saker, som till exempel Mats Heinonen. Så förstår jag att om hon pratar illa om honom också och han har inte gjort någonting. Och nu pratar hon illa om Emad och jag visste ju inte att han hade gjort någonting. Då tänker jag att det är samma sak. Mm. Okej. Känner du till en incident som hände innan mordet när Imad bodde hos Anadkemi? Då skulle Anadkemi ha tagit med sig två män för att få ut honom. Ja, han har berättat det till mig. Kan du berätta vad det var för någonting? Jag kommer ihåg luddigt bara att hon hade tagit upp två män som skulle, varför vet jag inte, slå honom. Och han var i sitt rum och de tog sönder dörren och så ringde han polisen. Okej. Kommer du ihåg vem det var som tog initiativet till att förhållandet upphörde mellan din syster och Emad? Vem? Emad säger ju till oss att det var han. Hon säger att det var hon, men jag hade ju bara kontakt med Emad på den tiden, så han sa att det var han som gjorde det och att hon försökte få tillbaka honom. Marie Samuelsson, vet du vilken det är? Marie Samuelsson? Mm. Jag vet inte vem hon... Jag vet att hon är en socialsekreterare, men jag har aldrig pratat med henne personligen. Du träffade Emad på sjukhuset sen, under morddagen. Mm. Hur var han då? Hur han var? Han var som oss alla andra. Vi var tvungna att hålla ihop att inte barnen skulle veta att Susanne hade dött. Alla var väldigt tysta och sammanbitna. Kommer du ihåg? Och jag själv var i en extrem chock och höll mig undan lite från barnen för att inte de skulle se hur ledsen jag var. Du har hos polisen beskrivit att han var samlad. Kan den bli ja, som stämma? Vi. Ja, som jag sa ju det, att vi alla var väldigt tysta och så. Mm. Sen sa du på åklagarens fråga att du tyckte det var konstigt att Emad frågade dig när du satt och körde bilen om det här med identitet. Ja, nationalitet. Nationalitet. Ja, förlåt. Nationalitet. Mm. Vad var det som var så konstigt med det? Jag skulle inte fråga det. När min mamma säger att en man har kommit in till polisstationen, då frågar inte jag vilken nationalitet har han. Har väl ingen betydelse om en man har kommit in. Redan när Håkan Goran åkte in så var inte min första fråga, vad är det för nationalitet? Det är väl har väl ingen betydelse. Men kan det inte vara så att du inte har samma preferenser som Emad och att han kommer från ett annat land och har ett annat sätt att tänka? Ja, det har jag ju säkert. Men jag tyckte att det var inte bara att han sa så, utan hela hans reaktion, hans ansikte. Det var det. Jag sa att det var ju hela reaktionen att fråga så, tyckte jag. Han var ju inte som jag. Så här, ja, det är inte sant. Det är inte sant att någon har kommit in redan. Mm. Det fanns inte den där... Det var mer en liten liksom, skräckblick, inte som jag, jätteglad, fast min syster har dött. Men jag trodde att det aldrig skulle lösas. Mm. Men som din syster har haft kring sig eller haft ett förhållande med, vilka nationaliteter var det? Minns du det? Båda är finnar. Ja, sen fanns det någon som heter Lamiri eller någonting. Va? Vem då? Ja. Du känner inte till att det heter någon? Nej. Okay. Så, men det var alltså två personer som inte hade svensk
nationalitet i alla fall. Menar du Timo och Mats? Ja. Ja. Mm. Ja, tack. Jag var inte det. Jag har däremot en ordförande. Jag glömde en fråga. Du, en annan uppgift som jag ville kolla med dig som förekommer i utredningen, det är att när Charlie var född så skulle det ha satts in en annons i tidningen Mitt i där man gratulerade Emad och Sussi till barnet. Vet du någonting om den här annonsen? Ja, jag har sett den och jag har fått veta vem det är som gjorde det. För Susanne trodde ju tyvärr att det var vi som gjorde det. Ja, ah, okej. Okay. Och det var det inte då, eller? Nej. Nej, okej. Okay. Tyvärr så visste hon inte det innan Nej. Hon dog. Att det Men det fanns en sån annons? Det fanns en sån annons och den finns fortfarande ut på nätet. Okej. Okay. Sen undrar jag sista frågan. Jag frågade ju om det där med utvisningen och du sa att du talade med Mad om... att han skulle ha gjort något i utlandet och så. Men andra ledet på min fråga föll möjligen bort. Jag frågade också, talade Emad någon gång med dig om att Sussi gjorde något för att få honom utvisad? Är det något som du har hört från honom? Inte vad jag kan minnas. Nej. Faktiskt inte. Då har jag inte fler frågor, ordförande. Då är det för ett slut. Jag tror vi gör så vi ska ta 10 minuter.